Är det läge att bli arg nu? Är det läge att bli riktigt jäkla förbannad? Inte ens när TV3 är på plats för att filma hur vanliga människor blir drabbade av den vansinniga invandringspolitiken kan dessa människor visa någon som helst respekt. Utan de ska då håna kvinnan som just blivit drabbad och de ska hetsa mot TV3. Titta här. Hittar vi en bil till henne, då måste det vara anpassat till henne. Och det är liksom, folk tror att hon får bilar gratis för att hon sitter och är funktionshindrad. Nej, hon köper bilen likadant som du och jag. Och det ska hon köpa med sin pension nu. De tycker att det är jättejobbigt att det har hänt mig sådär. Du kommer på TV3? Fuck TV3, mannen. Det ska få mer sådana här bilar. Inom kort. Fick man till där också. Respekten mot oss då? Vad har vi gjort? Vad har du gjort de här människorna att du förtjänar att din bil står här idag? Det kan jag känna. Och alla andra i Eskilstuna, vad har vi gjort de här? Alltså vi har inte gjort dem någonting. De drabbade frågar sig själva efteråt. Vad har vi gjort för att förtjäna detta? Absolut ingenting. Och det är det som är problemet med det samhälle som Socialdemokraterna så stolt har byggt upp för oss. Det är helt vanliga laglydiga människor som gång på gång faller offer för den här importerade kriminaliteten som breder ut sig mer och mer över vårt land. Det är inte Stefan Löfven, utan helt vanliga människor. En funktionsnedsatt kvinna får alltså sin bil uppeldad helt utan anledning. En bil som hon behöver för att kunna fungera ute i samhället. En bil som hon har kämpat för att betala för. En bil hon tvingats använda sin pension till för att ersätta. Sedan kommer dessa vidriga människor och hånar henne. Respektlösheten detta visar gör mig så förbannad och de säger uttryckligen att detta bara är början. Att det kommer bli fler brända bilar inom kort. Detta är inte en enskild händelse som Stefan Löfven förmodligen hade påstått och fördömt om han blivit tvingad till att svara, vilket han såklart inte blir. Detta är ett resultat av en massimport av människor från en kultur som ser vårt samhälle som ett skämt. Som behandlar våra medborgare och våra egendomar lite som de vill och som inte har någon som helst respekt för oss och vårt land. För varför skulle de ha det? Sveriges regering har sett till att dessa människor inte får några straff. De får istället räkmackor och rabatter och är ute på fri fot inom några månader. Stefan Löfven, det är lätt att vara naiv när det inte är din bil som brinner. Det är lätt att vara naiv när inte dina nära och kära faller offer för denna fruktansvärda politik som ni bedrivit. Men det är du som ska representera det svenska folket. Det är din uppgift att se till att vi går trygga i det här landet. Och du har misslyckats något brutalt. Så snälla vakna upp ur den dimman som råder på Rosenbad och se till att börja göra ditt jobb. Eller snälla avgå. För Sveriges skull.